Sen så man tittar på lampor då, så går vi över då till nästa område då, så den lämnar lantanoiderna lite. En stor grej är ju då att vi ska byta ut våra glödlampor. Och det har vi ju gjort nu, va? Mot andra lampor. Då är det lysrör som vi pratar om med lantanoiderna. Då får man ju 75% energibesparing. Det är väldigt stora energibesparing man får. Nu står jag här, det står här de här lantanoiderna, så står det faktiskt, jag har skrivit upp att det finns återanvändningsanläggning i Japan för 300 000 ton i gammal elektronik. Och den här Rodia som jag pratade om, var två fabriker i Frankrike, de tittar på 200 ton per år, så det är bara små grejer, va? Men de håller på. Lysrör och 80% energibesparing av de här LED-lamporna. Va? Och de håller ju otroligt länge. Man behöver bara köpa lampan en gång så håller den. Va? Istället för de här så måste byta hela tiden. Och det gör ju då att man på vintern nu, så när man åker ut på landsbygden, så är det liksom lampor överallt. Va? Kring husen och alla möjliga färger. Va? Kring jul. Och så håller man på med organiska lysdioder också. Det här är då oorganiska lysdioder och det här är organiska. Och då slipper man de här metallerna då om man kör organiska lysdioder. Det är en fördel, va? Men de håller inte riktigt lika länge. Och de är inte lika stor energibesparing. Och en lysdiod. Det är då en PN-övergång. Så man har ett halvledar material. Och så har man dopat en sida med elektronrikt. Så om man har kisel här till exempel då. Kisel. Så kan man dopa på ena sidan med fosfor. Eller kväve. Och så på andra sidan kan man dopa med bor eller aluminium till exempel som har färre. Då blir det p-dopad. Så då trycker man lite extra elektroner här. Och de här elektronerna då, eftersom kisel är en halvledare. Där man har så, här är bandgap, här har man valenselektronerna. Och sen ett bandgap här och sen har man tomma ledningsband här uppe där det är ledigt, va? Och i kisel då så är det elektroner här och sen ska, måste man excitera upp en elektron hit för att det ska leda ström. Men om man dopar då med fosfor till exempel, då etablerar man små energinivåer här där det finns elektroner som fosfor kommer med. De kan hoppa upp i ledningsbandet och så kan det åka ström och åka. Och en dopad. Ja, de stoppar in, alltså fosforatomerna som går in. De ger energitillstånd som ligger strax under ledningsbandet på kislet. Det är det som är som en membranpotential. Ja, det kan man kanske säga. Alltså det blir ja, det blir, jag vet inte, membranpotential, vad menar du? Ja, så kan man tänka sig. Ja. Ja, och så att den hoppar liksom över, det får lätta. Det finns en elektron där som kan lätt hoppa upp, va? Och sen på andra sidan då så har man då bor. Och då lägger de sina, de är tomma, de saknar elektroner, va? Då lägger sig de där. Och då med tomma orbitaler, och då kan du hoppa upp en elektron här, va? Och då får man ett hål här, va? Så då kan det leda ström i form av hål. Och i den här då så är det så att här var elektroner. Om man då fyller på med elektroner här. Så kan man tvinga elektronerna att gå upp. Och då är det så med bandstrukturen att den ligger högre energinivåerna här än här, va? Så då åker den upp här. Och sen är det hål här nere. Ja, då kan de här elektronerna ramla ner till de här hålen. Och när de ramlar ner här, beroende på bandgapet här är, så skickas det ut energi i form av ljus. Och så genom att växla det här bandgapet så kan man få olika våglängd på ljuset, va? Så man fyller på med elektroner här, så åker de hit och så ramlar de ner och så skickas det ut ljus. Och sen åker elektronerna här borta, så kommer de tillbaka och så fylls det på hela tiden, va? Och då får man en diod som skickar ut ljus, va? Och då gäller det att tillverka då, har rätt egenskaper på de här. Och det är tunna skikt, det är sån här CVD och atomdeposition och sånt där. Det här är när fysikerna tar över kemisternas arbete, någonstans här sker det, va? Och då så till exempel har man då en förening då som är galliumnitrid, står det här.
dopar med lite indium. Va? Och sen på ovansidan då så har man då, det precis i gränsskiktet där det här sker. Och sen på ena sidan har man då gallium dopat med aluminium. Så då har man stoppat in någonting. Då har man p-dopat. Och sen nedan så har man gallium dopat med gallium. Man har stoppat in, jag vet inte vad de har stoppat in någonting annat. Det måste ju vara någonting annat här, för annars så stämmer det inte. Va? Och det här är också n-dopat. Så man lägger med tunna skikt, de här är då 150 nanometer. 50 nanometer, 150 nanometer. Så bygger man upp hela materialet så här. Va? Och då kan man få då, genom att köra ström med de här så får man ett ljus helt enkelt. Va? Som är dioderna. Va? Och från början var de ju bara röda. Lysdioderna, men nu har man hela färgskalan. Va? Och ni ser här också, det är lite udda element, det är gallium. Va? Som inte förekommer så mycket. Va? Och genom att det finns en hel familj av sådana här föreningar. Och till exempel här så kan man då genom att ha olika blandningar. Så kan man få alla färger. Va? Från rött. Då har man gallium och arsenik. Aluminium, gallium, fosfor och gallium, fosfor. Här borta rött, och så kan man då byta ut här hela vägen, och så här borta då har man indium galliumnitrid, aluminium galliumnitrid, galliumnitrid. Och då kan man ju se då, är man här borta, ja då får man mer blåa färger. Och är man här nere så får man mer röda färger, va? Så de här ger ett större bandgap. De här ger ett mindre bandgap. Och då har man deras elektronstruktur, va? Men vi ser här också, här kommer då ytterligare ett nytt grundämne, indium. Det är ingenting man liksom pratar om till vardags, för indium. Så att det är ju en hel radda här med grundämnen som är lite så här udda. Gallium, indium, arsenik brukar man inte använda, selen till exempel kommer in här. Det här är en familj av lysdioder. Det finns massor av familjer, olika familjer av lysdioder. Men det stora genombrottet då har ju varit att man kan göra med vitt ljus alltså. För innan var det, men nu kan man ha, det är därför det har slagit igenom så enormt. Och i många av de här så har man lite, till exempel lite lantanoid, lysämnen och lantanoider också för att få ett riktigt bra vitt ljus. Va? Precis på samma sätt som i lysrör. De här är väldigt små också. Så kan man ju då köra de här baklänges. Va? Ni ser här, man kör, om man kör åt det hållet. Och sen använder det sig ljus. Ja, då skickas det ut ljus. Men om man har någon liknande variant och kör åt andra hållet och lyser på det. Då kan man excitera elektroner upp. Och sen är det nedförsbacka här borta. Så går det runt och så hamnar det här igen. Va? Så lyser man. Så de har gjort en solcell. Samma princip alltså. Det är inte riktigt samma att man lyser på en LED-lampa som man har ström. Så enkelt är det inte. Men principen är den samma.